allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag vill börja säga, mitt hår är kaos, jag vet, alltså det behöver verkligen tvättas och det är liksom, det står åt alla håll och oj, det lät min telefon också, förlåt för det. Mitt hår ser ut som skit idag, men det, ja, så är det ibland. Nu ska jag i alla fall spela in en video och jag, no shit, jag ska spela in en Ask-svara-video helt enkelt. Jag ska svara på Ask-frågor. Och det var ett tag sedan, det var en månad sedan jag gjorde en sån här video tror jag, nästan. Så jag sätter igång helt enkelt och vi ser hur många jag svarar på. Och jag vet inte riktigt var jag slutade förra gången, men ja, jag börjar helt enkelt. Hur ofta tvättar du ditt hår? Aldrig, det ser ni ju i den här videon. Nej, jag tvättar mitt hår var tredje dag ungefär, försöker jag göra det. Idag har det gått 3 dagar sedan jag tvättade och då är det, ser det ut så här, det är för jävligt. Men jag ska inte tvätta det idag utan jag ska tvätta det imorgon för att jag försöker ändå liksom, till exempel idag ska jag ju inte göra något speciellt och då väntar jag till imorgon och tvättar det liksom. Jag försöker få det att gå så långt som tid som möjligt mellan mina tvättningar av håret. Så, men det brukar bli var tredje dag ungefär. Var kommer din tröja ifrån som du hade på dig i din brun utan sol-video? Den tröjan kommer ifrån Nelly.com. För er som inte vet så var den så här typ crop top som är svart. Jag köpte den på Nelly för typ 50 kronor eller något sånt. Det var liksom rea på den. Så att ja. Nästa fråga är ifall jag har en iPhone. Och det har jag inte, jag har en Samsung. Och nästa fråga är var mina kuddar kommer ifrån som jag har i bakgrunden på min säng. Och det är inte dessa som jag har här nu, utan när jag fick den frågan så hade jag en annan bäddning helt enkelt. Och de kuddarna som du menar då kommer från H&M Home. De är rosa med så här volanger och sidorna ifall någon annan undrar. Och nästa fråga är, var kommer min tvättkorg ifrån? Och det är den som står där bakom mig. Och den kommer ifrån IKEA. Kan du filma mer när du festar? Och då menar väl den personen i helgvloggar helt enkelt. Jag skulle gärna vilja filma mer när jag festar, men jag har lite så här, jag är lite orolig att jag skulle få lite negativa reaktioner på det. Alltså för jag får ju redan en del negativa reaktioner på att jag filmar till exempel när jag ska förfesta eller att jag ens säger att jag ska festa. Och jag tror att ifall jag hade festat jag tror att ifall jag hade filmat ännu mer när jag festar så hade jag kanske fått lite reaktioner på det, fast det ska jag ju inte bry mig om i för sig. Men så ja, jag kan gärna filma mer när jag festar, jag ska försöka göra det. Dock är det ganska svårt att komma ihåg, för att när jag festar så har jag bara kul och glömmer helt bort att dokumentera. Men jag ska försöka. Nästa fråga är, var i Skåne pratar man minst skånska? Och det har jag ingen aning om. Jag tycker inte att jag pratar så jättemycket skånska, fast det är säkert andra som tycker det. Men i Lund kanske, för där tycker jag knappt att de har en skånsk dialekt, utan de har en ganska märklig dialekt. Men jag vet inte, jag har ingen aning. Hur många gånger om dagen besöker du ask.fm? Och det är helt olika. 2-3 gånger om dagen kanske. Får du lön av Splay, vad är det du gör för dem? Ja, jag får lön av Splay, det får jag. Men jag gör ingenting speciellt för dem, utan jag är bara med, jag gör mina videos på YouTube. Och jag är med i deras nätverk, alltså har de koll på mina annonser och de betalar ut pengar till mig varje månad som en lön liksom för annonserna och intäkterna helt enkelt. Hur mycket tjänar du? Det kan jag inte berätta tyvärr. Eller jag vill inte berätta, jag tycker inte det är sånt man berättar. Men jag förstår er som undrar, för jag var själv jättenyfiken när jag inte tjänade pengar. Jag var sådär, jag vill veta, alltså inte för att jag frågade inte YouTubers såna, men jag var själv jättenyfiken, jag ville jättegärna veta hur mycket de tjänade. Och sån är människan, man är nyfiken. Men jag tycker det känns fel att sitta här och berätta det, och jag tror inte jag får göra det heller. Är det farligt att stoppa in en tampong om man inte har mens? Nej, det tror jag inte att det är. Jag gjorde det några gånger tror jag innan jag hade mens, inte säker. Jag vet inte. Men det är inte farligt, absolut inte. Men det kan kanske torka ut lite ifall du går runt med den hela dagarna utan att ha mens. Men jag tycker absolut att du ska prova ifall du vill liksom testa och se ifall det går. Så nej, det är inte farligt, men har inte inne den liksom jättelänge. Nästa fråga är, din säng är bara för fin, var kommer den ifrån? Tack så mycket. Både sängen och själva den här sänggaveln kommer ifrån IKEA.
Nästa fråga är, hur säkert är det att vara på Tradera? Kan man bli lurad och så vidare? Och jag har hållit på med Tradera sedan 2011 eller 2012 tror jag. Så jag har liksom varit på den sidan och ja, hållit på länge. Och jag har inte varit med om någonting negativt. Jag har inte blivit lurad och jag har inte själv lurat någon. Okej, det är ganska obvious. Och jag har inte på något sätt blivit liksom så här, vad heter det? Besviken. Man kan säkert bli lurad, men det är väldigt, väldigt säkert. Alltså det är en jätteliten risk. Det är en väldigt, väldigt seriös sida. Vem tycker du ska vinna årets style bland de nominerade? Då tycker jag nog nästan Anti. Ja, Anti. Jag är 17 år och har aldrig varit på en hemmafest. Jag tänkte vänta till krogen. Vad tycker du om det? Jag tycker ingenting speciellt om det. Alltså alla gör ju precis som de vill. Så jag tycker det låter som ett klokt beslut ifall det är det du vill. Nästa fråga är ifall jag gillar Subway. Och det gör jag. Jag är inte jätte liksom så här, älskar Subway. Men det funkar att äta ibland. Och nästa fråga är hur det känns att vara full. Det är ingenting jag vill sitta och beskriva på min kanal. Det känns inte rätt. Nästa fråga är ifall jag vet vem Tova Brobeck är. Alltså förlåt vad jag pillar i mitt hår. Jag kan inte hjälpa det, det är så äckligt. Jag kan inte... Nästa fråga är ifall jag vet vem Tova Brobeck är. Och det vet jag, jag prenumererar på henne. Och sen så frågar nästa person ifall jag kollar på Kela. Och det gör jag också, prenumererar på henne också. Och sen så är nästa fråga ifall jag har ett större intresse av kläder än av smink. Och det varierar helt och hållet. Vissa månader så är jag bara intresserad av att köpa kläder. Och helt ointresserad av skönhet och smink. Och nästa månad så kan jag bara vilja köpa smink och är helt ointresserad av kläder. Så att det varierar helt och hållet. Nästa fråga är ifall jag är en slösare eller sparare. Och då säger jag nog att jag är en slösare, tyvärr. Nästa fråga är ifall jag är nöjd med mitt liv. Och oftast är jag det. Just nu så har jag inte varit så nöjd, men jag kommer nog snart att vara nöjd med mitt liv igen. Nästa fråga är ifall jag skulle kunna ställa upp i Paradise Hotel. Och alltså ärligt talat så tycker jag att det verkar vara sjukt kul att vara med i Paradise Hotel. Alltså de verkar ju ha riktigt, riktigt roligt där och alltså riktig upplevelse liksom. Men som svar på din fråga så skulle jag inte kunna vara med. Never. Jag skulle inte vilja skämma ut mig på det sättet och sätta en sån stämpel på mig själv. Alltså inte för att jag ser inget dåligt i att vara med i Paradise Hotel, men det är ju så många andra som gör det. Och jag skulle inte vilja... Hör ni musiken? Men jag skulle inte vilja vara med i ett sånt program som får mig att framstå liksom. Så alltså, man kommer ju för alltid vara Paradise Hotel Maja liksom ifall jag är med där och det... Nej. Som svar på din fråga, nej. När dog min pappa? Han dog i april 1996. Nästa fråga är ifall jag har varit på Tivoli i Helsingborg. Och för er som känner mig så är detta en fråga man skrattar åt. För jag har varit där väldigt många gånger, ja. För många gånger har jag varit på Tivoli i Helsingborg. Nästa fråga är vad jag tycker om ordningsvakter. Jag har aldrig haft någon dispyt eller på något sätt blivit utslängd eller någonting sånt från ett uteställe. Så att jag har ingenting emot ordningsvakter. Det är ju jättebra att de är där och håller koll liksom. Så, ja. Nästa fråga är, hur lång är du? Och den frågan får jag väldigt ofta. Jag är 1,78 cm lång. Och nästa fråga är ifall jag kollar på Ex on the Beach. Och ja, det gör jag. Och jag tycker det är så pinsamt att säga. För bara ett år sedan eller någonting så var jag helt anti alltså såna program, alltså dokusåpor. Jag satt och bara, jag ska aldrig kolla på Paradise Hotel, jag ska aldrig kolla Big Brother. Fy fan vad pinsamt, alltså vem vill kolla på sånt skit. Sen kollade jag på ett avsnitt med Lina på Paradise Hotel. Och jag var fast och satte mig och kollade igenom hela liksom säsongen innan det av Paradise Hotel. Så sträckkollade. Sen kollade jag i kapp Paradise Hotel 2014. Och sen, när jag hade kollat kapp det, så kollade jag på Big Brother. Kollade i kapp det. Och nu kollar jag på Ex on the Beach. Och jag längtar till Paradise Hotel börja. Så jag skäms, men jag älskar såna program. Tycker det är jätteunderhållande. Nästa person frågar
om min lampa som är ovanför min sminkspegel. Ifall jag hade hjälp av en tekniker för att sätta upp den, eller elektriker heter det kanske. Och det hade jag inte, utan min pappa hjälpte mig att sätta upp den. Han är väldigt händig av sig och kan det mesta, så han hjälpte mig med den. Nästa fråga är vem som är min favorit-youtuber. Och det ändras hela tiden. Just nu är det Nathalie Starcevich, Therese Lindgren, Sandra Lindahl. Det är de jag kommer på just nu. Nästa fråga är ifall jag tycker det är viktigt med thigh gap. Och nej, jag tycker inte det är viktigt. Och nästa fråga är ifall jag skulle vilja ha thigh gap. Och jag tycker personligen det är snyggt att ha lite mellanrum mellan benen. Och jag skulle inte tacka nej till att få lite mellanrum mellan benen. Men det är ju ingenting som är viktigt. Det är ingenting som man ska sträva efter. Alltså alla vill ju ha olika. Alla liksom vill se olika ut. Alla strävar efter olika saker. Och jag strävar ju inte efter att ha färgat. För jag tror inte jag kan ha färgat. Men jag tycker det är snyggt. Det gör jag lite grann sådär. Men det är inte viktigt. Och det är ingenting som man ska liksom, som man måste ha. Och nästa fråga är ifall jag aldrig vill ha någon annan frisyr när jag är ute och festar. Och svar nej. I så fall skulle jag väl haft det. Nästa fråga är hur många videos siktar du in dig på att lägga ut varje vecka? Jag siktar inte in mig på någonting, utan jag spelar in så många videos och lägger upp så många videos som jag har tid med och lust med och inspiration till. Jag gillar inte att ha ett schema, för att då hade jag känt alldeles för mycket press och stress. Så jag lägger upp på måfå. Nästa fråga är hur många barn vill du ha? Just nu så känner jag att jag vill inte ha dem nu. Men 2 barn vill jag ha, och sen så vill jag nog ha en liten sladdis liksom några år senare. Så jag vill nog ha 3 barn. Kan du inte försöka göra en giveaway med Chiquelle? Det blir typ lite roligare än att bara du får grejer. Det här är absolut inget hat på något sätt, men jag och flera andra har nog tröttnat på att kolla på sponsringsvideos. Jag är nog en av de youtubersarna som gör minst sponsrade videos, tror jag. Och när jag väl gör det försöker jag göra det liksom med långt mellanrum, liksom inte sallad upp flera stycken på rad. Och jag har inte fått någon negativ kommentar än så länge om mina sponsrade videos. Så jag tycker att jag ska fortsätta. Jag tänker fortsätta så som jag gör. Nästa fråga är ifall jag har åkt pågatåg någon gång. Och ja, jag bor i Skåne och jag pendlade mina 2 första år på gymnasiet till Lund, så ja. Nästa fråga är, var kommer mina bollslingor ifrån? De där som jag har ovanför sängen. De kommer ifrån Ullared. Vilken film tycker du är överskattad? Och då måste jag svara den där filmen LOL med Miley Cyrus. Den har varit på topplistan på Sverigefilmer hur länge som helst, säkert 2 år. Och jag förstår inte varför, för den var inte sådär jävla great. Nu tar vi en sista fråga, för nu börjar den här videon bli väldigt lång. Varför svarar du inte folk på Kick, men du svarar anonyma här på Ask? Det får vara den sista frågan. Och svaret på det är för att jag får väldigt många fler meddelanden på Kick än vad jag får frågor på Ask. Jag får 50 plus meddelanden på Kick varje dag, och jag får kanske 5-10 frågor på Ask varje dag. Och det går väldigt mycket fortare att svara på frågor på Ask än att svara på meddelandena på Kick. För meddelandena på Kick jag får är jättelånga och jättefina och jättedjupa och ja, jättekärleksfulla. Och jag, alltså om jag skulle sitta och svara tillbaka alla dem varje dag, så hade jag inte gjort något annat. Och jag tycker det är, ni är jättefina som skriver det. Och många av er skriver, du behöver inte svara, jag blir glad bara du läser det. Men sen vissa andra av er blir jättearga när jag svarar, bara, varför läser du men du svarar inte? Och ja, som jag sa i början av denna video, det är därför jag ska ta bort min Kick. Men ni kan höra av er på mailen istället om ni vill dela och svara eller kommentera på mina bilder på Instagram eller sådär. Så det är därför. Det var allting för denna Ask Svara-videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte om den. Ni får ha det så jättebra, så hörs vi snart igen. Hejdå! You can turn me out.